Det här är Power Morgon och hon stylar massvis med influencers och är en av programledarna i Studio Paradise. Vilka modebissar kan hon hitta på oss? Det är den stora frågan vi ställer till Lisa Ankerman. God morgon! Välkommen hit. Tack, jag är så glad att vara här. Ja. Vad kul. Du ser ju faktiskt ut, du ser så pigg ut som vi önskar att vi såg ut. Jävligt fräsch. Ja. Men tack. Ja, du ser ut som krattor alltså. Ja, men det ska vi lösa. Ja. Hon erkänner att vi ser ut som krattor också. Vi har lärt oss att leva med det här. Ja. Vi har lärt oss att alla ställer frågan, hur mår du egentligen? Det är så här jag ser ut. Ja. Lisa, välkommen som sagt. Aktuell i Studio Paradise, vi ska prata om den rollen alldeles strax. Men först, styling. Du ställer en väldigt bra fråga där, ja. Vad är styling? Ja. Vad styling är? Ja. Jo, men det är att man sätter på kläder tillsammans med kanske frisyr och snygga smycken. Och då är det ju inför ofta någonting. Kanske någon som ska uppträda. Jag ställer ganska mycket artister. Det är Grammys och Mello och sådär. Men sen måste man också ta in vad personen har för energi, vad den har för kroppstyp. Aha, så man tänker på sådana saker också? Jag gör det mycket i alla fall. Oh, fan vad cool. Så energi, då är det liksom mycket färger kanske? Eller? Ja, men det kan det vara. Vad har vi för energi då? Radioenergi. Hon har tagit med sig två solsäckar. Men vi kanske passar som det. Men det känns som lite så här girl next door personer. Är det så? Ja. Ja, vad cool. Men du, vad tänker du inför våren här nu? Vad ska man tänka om du får ge lite tips till folk som... Det kommer ju jättemycket ljusa färger. Vitt kommer bli super stort. Och sen så håller neon i sig. Så det är lite det jag har med mig till er här också. Alltså jag är ju 35. Kan en neon någonting för en 35-åring? Hörru Erik, jag är 30. Är det? Man kan ha allt. Man kan det? Bra, tack. Jag behövde höra det. Ja, men fan vad kul alltså. Ja. Men vem är typ Sveriges bäst klädda kändis? Och sämsta? Jag tycker att Molly Sandén har shapat upp något otroligt. Alltså hennes så här zebra outfit som hon hade nu senast. Jag vet inte om det var på QX eller Grammys eller vad det var. Jag bara blev så här, what the fudge. Så fin. Fan vad kul. Jag har sett den. Det är faktiskt jävligt cool stil nu med det korta håret och de här lite så här baggy kläderna. Fan, okej. Okay, sämst klädda. Och du får inte se mig. Nej, men sånt håller inte jag på med att snacka om faktiskt. Inte sämst. Nej. Men du, jag funderar så här. Det är mycket mjukis. I mina medier, menar du? Nej, inte, utan jag tänker så här, i Melodifestivalen har man sett några som har mjukiskläder på sig. Ja. Men som tydligen ska kosta 250 000. Alltså det är så, det sportiga modet har ju kommit in i de fina rummen. Mm. Vi tar jättemycket inspiration från USA. Och Kanye också, West. Exakt, och det är också supermycket av det som jag har tagit in. Liksom, inte så att jag influerar hela Sverige, men det är ändå liksom en stil som jag har tagit in. Du har öppnat liksom, vad heter det? Ögonen, eller säger man viarna? Jag öppnar viarna, gumman. Ja. Jag är inte med på någonting. Men, vi ska få göra i alla fall en... Du ska göra någonting med oss. En liten sån här... älskar ju, vad heter det? Extreme makeover. Extreme makeover blir det på oss. Kommer du lyckas? Ja, det kommer jag självklart. Ja, alltså går det att toppa mina mörkblåa jeans och en skrynklig vit t-shirt? Jag skulle gärna steama din t-shirt. Ja. Men annars tycker jag jättesnyggt att du har halsband och så. Ja, tack. Skulle kunna kavla upp armarna lite också. I'm fashion. I am fashion. You are. Vi kommer göra en liten extreme makeover alldeles strax som lägger upp på våra sociala medier. Oh, jag längtar. Ja. Så spännande. Ja, det ska bli riktigt kul. Kommer bli katter. Ja. Kanske inte kommer vara singla längre. Du ser verkligen ut som en katt. Uff, du har otroliga ögon. Ja, tack så mycket. Detsamma. Tack. Vad har jag som är otroligt då? Hårfäste. Som är högt. Axlarna, Erik. Axlarna. Du ser ut som en riktig man alltså. Tack, Tarja. Är det inte också många som, alltså, tjejer som skrattar åt dig? Tycker det är härligt att vara runt dig? Ja. Skrattar åt mig ibland. Det är bättre, ja. Bättre än ingenting. Ja. Nu ska vi se. Vi har pratat om vårmode. Du ser att neon håller i sig. Och att sportkläder är på väg in i finrummet. Det känns som när jag tittar lite, då känns det som att... Är det lite ditåt vi ska? Lite ja, men det är det. Ja. Det är ditåt ni ska. Ska bli spännande, alltså. Ni får se, hålla utkik sen inne på Powered Radios Instagram. Studio Paradise, du är nu ny programledare tillsammans med Smile. Ja. Hur känns det? Alltså jag är så himla glad. Det är som att jag har vetat hela mitt liv att jag ska bli programledare. Men jag har liksom inte riktigt vetat var eller vilket forum och sådär. Så jag har inte stressat så mycket. Och jag är ganska glad att det tog lite tid, faktiskt. Känner mig lugn och trygg och... Det är bra. Glad. Väldigt glad. Ja. Det är härligt att höra. Ja. Ja, men det måste vara kul att träffa så mycket nya människor och ett helt nytt koncept. Liksom. Det måste vara skitkul. Alltså så många år jag har kollat på Paradise Hotel.
alla länder, ni vet, jag kollar på Danmark, kollar på Norge, jag kollar på allt, så att jag har, alltså jag har sån koll, vet, så när jag sitter där, jag glömmer bort att det kommer, jag behöver prata med de här personerna, jag vill fråga allt, bara. Ja. Alltså Lisa, varför blev du arg på Marcus där i sängen? Jag såg det där. Det är en väldigt skön ventil för många tittare som tittar på programmet och sen vill ha många frågor och sen tar de med sig dem och tittar på Studio Paradise. Sant, sant. Hur känns stämningen i gruppen? Kommer det bli mycket drama eller vad säger magkänslan? Ja, men det tror jag. Jag tror att det kommer bli mycket svartsjuka i år. Jag får bara den känslan. Det var lite så här pikar från studion, från inte minst Lisa och Marcus. Men sen så såg jag också att Lisa kollade upp lite på Nicole. Mm. När de började prata om Marcus. Åh, jag längtar. Drama är det bästa som finns. Alltså, det är så jävla roligt att kolla på. Vad är, alltså, en kille i Paradise, känns det som en kille som du vill dejta? Alltså, ärligt nu, handen på hjärtat. Ärligt, jag kan falla dit på vad fan som helst. Är det så? Ja. Oh. Alltså, jag har så lätt att få känslor. Det är ju en, alltså, det är positivt för att man hamnar ju i ganska trevliga, roliga situationer. Mm. Men det kan ju, ja. Ja, ni kan nog tänka er. Spännande. Mm. Jag tänker mycket nu i huvudet, men det är så man vill inte ställa frågor med det man tänker. Man kommer bli bara, cut. Ja, alltså jag är ju ny singel, så det här blir spännande. Ready to mingle? Ja, absolut. Det där brukar ta lång tid för vissa och för andra inte. Mm. Men det var härligt och var lätt att bli kär. Ja. Jag har ju stensvårt för att bli kär. Det har du också där, ja. Oh, alltså ja, kanske kär, men betuttad blir jag väldigt fort. Mm. Kåt blir jag väldigt fort också. Så det är det positiva. Du, eller? Sen tappar jag, sen tröttnar jag, så går jag till nästa. Lisa, man kan hålla utkik på dig på många plattformar. Mm. Heter du Lisa Ankerman? Det gör jag, Lisa Ankerman med CK. Och Studio Paradise, håll utkik inne på Via Free. Tack så hemskt mycket för att vi kom. Nu ska vi ta och göra en extreme makeover. Så ni får, vi ger in på våra sociala medier, Powered Radio, och kolla sen hur fan vi blir. Det kommer bli galet. Kommer inte bli sämre i alla fall.